Camu från Royal Green är ju en superfood som man kan använda i smoothies till exempel och innehåller då antioxidanter och ett fullt spektrum av C-vitamin. Här finns det möjlighet att ta det här i veganska kapslar så att man kan komplettera frukosten till exempel med två eller två kapslar utav Camu för att öka och bidra då till sitt immunförsvar och med antioxidanter.